Ja. Där har du en låda poser. Min fluga var ju med en gång i alla fall. Då lurar hon i alla fall Ante och Dalle. Pose, hoppa av och vänta här nu. Hoppa av och ta trophy system där. Och sen sätter du den på helikoptern. Nej, jag har inte det. Jag har någon annan. Trophy system så. Ja, perfekt. Så, nu, lysande. Då åker vi igen. Jättebra, Sangerman. Du är en förebild vi alla behöver. Nu åker vi, för nu kommer gasen här. Mitt hjärta värm. Och sin ryggen, bara så du vet. Va? Nej, kanske inte. Jag ser ditt ljus. Oj. Vad vältränat det är. Jag ser Petters tallrar. Jag blir lite nu kommer en missile, men ta det lugnt. Vi har trophy system. Det där blir ju en höjdpunkt då. Det blir vad det ska sparas. Jag vill bara, kan du förklara taktiken där? Hur tänker du? Jag tänkte bara, det är lugnt. Trophy system. Sit still in the boat. Satte du inte på trophy system på helikoptern? Jo, jag satte på trophy system. Jag såg det också. Ja. Jag är ju för fan i gulag. Jag klarar inte av det. Det är lugnt. Ha ha ha.